Ja, hur förklarar man den här förbättringen för en Junsi och Boko? Ja, jämför man med senast då fungerar den inte alls, men jag hade fel balans på han då för lätta framskor och banan var lite hård så att han sprang bara och spände sig hela loppet då. Men det är klart att det här var ju en överväldigande prestation, men jag tycker den här hästen är på den här nivån, för han vann E3 Consolation på 12 någonting 1600 meter i fjol utvändigt ledan, så att han har det här i sig och det var skönt att få visa det idag. Ja, jag förstår det. När får vi se honom igen? Vi längtar. Ja, det måste ju han ta det här för. Ja. Både hästar och kuskar blir rätt slitna i den här värmen, så att han får väl ett par veckor på sig i alla fall. Du också kanske? Ja, det är inte så länge. Ja, du ska ut i nästa lopp ju. Hur går det med A Nice Gift SO tror du? Ja, Erik låter nöjd. Han säger ledning eller utvändigt ledan, för det är lite frontrande typ. Så att vi får köra lite från början så får vi se om det blir repris mot förra loppet. Kuskarna har form också. Mm. Grattis. Tack.